Alltså, vi har ju sett vad Jutta Rabe sa i filmen. Jutta Rabe var lite otydlig med det här med den här utredningen från Bundesanstalt för materialprüfung BAM i Berlin. Och det beror på att hon har lite problem också med mind control. Någonting som jag fick märka först långt senare. Det är nämligen så att chefen för Spiegel var då Stefan Aust, en av Tysklands mäktigaste män. Och han hade inte lagt sig i så mycket i rapporteringen om Estonia. Tvärtom, första exit i nya millenniet 1-2000 var om Estonia med titel och allt. Men sen när Jutta Rabe kom med de här bevisen att det hade sprängts, då bytte han skepnad, bråkade med henne och kickade henne ut. Han gick alltså efter det här lögnutlåtandet där vi fick höra att förbundskansler Schröder hade gjort ett beställningsjobb för att inte skada vänskapligt sinnade makt. Gjorde man en fejkutredning helt enkelt på beställning av Stefan Aust. Och då sa han, titta, Jutta Rabe har ljugit, allt är fel, och kickade henne. Så hon gick till Fokus, en konkurrerande tidning, en veckotidning i Tyskland. Och de kom ihop sen till Stockholm och vi var, besökte bokvisiret. Då sa jag till Fokusfolket, för mig är Stefan Aust en Mossad-agent. Ja, sa de, det vet vi inte, men vi vet definitivt att han tidigare var KGB-agent. När han tog ut barnen från Ulrike Meiner från Meinhof-gänget, bara Meinhof-gänget i Libanon. Så det är den typen vi har som chef för högsta och viktigaste mediet i Tyskland. Nu är han på annat håll och gudskelov inte härskar över Spiegel, men Spiegel har inte blivit bättre för den skull. Och svenska FOI-forskare, när de fick kommentera vad materialprüfungsanstalt, Zellerfeld, Sausers Research och engelsmännen hade sagt, de ljög. De sa det är felaktigt och mörklar också. Trots att det var FOI som hade kommit med själva metoden att undersöka så här. Och redan i hösten 97 när jag märkte att Jutta Rabes 14 dokumentationsfilmer på Spiegel TV inte bet, så jag låt oss göra som Molière, vi går in i teatern, och nuvarande teater är film. Jutta hade ju redan ett litet filmbolag i Potsdam, Babelsberg, där gamla UFA var. Och så satt vi oss ner advent 97 och skrev ihop ett treatment, ett romanus för en fictionfilm om Estonia, och den hette då Baltic Storm. Vi fick ihop 9 miljoner euro och det tog tyvärr 6 år. Så oktober 2003 hade den stor premiär på Berlin Alexanderplatz. Jag hade gett så många autografer den kvällen. Och det var på 300 biografer samtidigt som den körde igång. Och då var det så att vi hade alltså varit i varenda talkshow i Tyskland. Eftersom Jutta kommer från vänsterkanten, hon hade Pippi med alla stora medier, det var fantastiskt. I alla radiokanaler, överallt hade vi gjort en annonsering för den här Baltic Storm. Och första helgen när den gick på bio var det knappt någon kort som gick dit. Och det kunde vi inte förklara. För det var ingen mörkläggning alls som i Sverige, utan tvärtom hype. Och ändå var det så. Först nu, långt efteråt, har jag förstått. De har lagt en mass mind control signal över hela Tyskland. Gå inte in i den filmen, den är ointressant. Annars går det inte att förklara att det redan första gången den var på bio fick så dåligt besökstal. För det var inte så att media hade redan innan sagt det var skit, gå inte dit, utan snarare tvärtom. Och så det hade vi inte räknat med, och det gav stora bekymmer ekonomiskt efteråt. Däremot i Sverige var det mobbning direkt från början. Under inspelningen, under produktionsförberedelsen, då vill man ju ha pengar från dem som sen visar. Vi gick ju till SF, Bonnier, som de fick som tack för Krugermordet, att de ljög om det. Det var nämligen ett Krugerbolag, SF, tidigare. Och de sa därför politiskt, det var inte manuset ens riktigt färdigt, vi tar inte det. Och sen var det Sandro, Schibsted, Norge, de ville inte heller ha det. Men Heron City fanns då hösten 2003 och de ville ha det med sina 17 biografer i Sverige. Vad hände då? Bonnier köper upp Heron City och kastar ut vårt projekt. Så mycket om den ägarkoncentrationen.
Så i Sverige visades Baltic Storm bara i 3 enstaka biografer. Göteborg, Örebro och i kvartersbiografen på Söder. Tack till modige René Reis. Och, men det hade en impact. Mona Sahlin gick plötsligt ut med 7 miljoner kronor till Vinnova, statligt bolag som nu har gett upp och också fått forskningspengar för att förstärka censuren bland alternativmedia. Ni har säkert hört talas om det. Och de där Vinnova gick till Chalmers, ekordeligt gammalt tekniskt universitet i Göteborg. De byggde en modell mycket större än den här och skulle visa sjunkförloppet. Efter många år, 2007 tror jag det var först, bjöd de världspressen för att visa sjunkförloppet. Och ja, höga vågor och visiret slits av och rampen öppnas och vatten på bildäck och det blir slagsida och det sjunker direkt. Tack vare Stefan Torssell vet vi att de hade byggt in längst ner en liten ventil i den här båtmodellen. Där luften kunde pysa ut, för annars hade den naturligtvis kapsejsat som den ska göra med vatten på bilen. Så det här med skitstövlarna på Chalmers och Vinnova, de ljög massmedia rakt in i ansiktet med en fejkad modell. Det är svensk kvalitet i forskningen, alltså helt otroligt. Och sen kommer också sådana här mörkläggare som Lars Borgne, som många känner från Palmemordet, där han inte heller säger hela sanningen, men han är i alla fall en av de bättre. Och Riddar Storpe, Erik, hans bror, som var min tekniska rådgivare, han och jag, vi var hos Lars Borgne flera gånger uppe på SVT-huset här på Gärdet och berättade för honom hur allt hängde ihop och bombbilden och allt det där. Han gjorde inte ett piss. Så han mörklade också. Och, men han gjorde ändå en ganska modig grej 2004 till 10-årsdagen genom att ge en röst till Lennart Henriksson, en tullare som hade då blivit pensionerad och vågade öppna munnen. Och då sa han, ja, jag hade högsta order från ÖB och högsta tullchefen att vinka igenom flera gånger militär smuggelgods på Estonia som kom från Estland. Det var veckorna innan hon förliste. Och det var ju en stor grej. Och jaha, är det någon jäkel som har kommit åt kameran? Jaha, okej. Okay. Att jag är inte i bilden spelar ingen roll. Bara texten är med. Tack, ja. Då tog det lite hus i helvete att man smugglade vapen på en civil passagerarfärja. Det är ju naturligtvis högst förbjudet och omoraliskt att utsätta folk för attentat och sånt kanske. Och Göran Persson igen, han ville ha sanningen och då tillsatte han Svea hovrätts president Johan Hirschfeldt att göra en utredning om det nu var vapensmuggel under den natten också, där det fanns massor med belägg att det var så. Att det kanske var anledningen varför man sänkte det hela. Och ja, Johan Hirschfeldt kom fram att nej, det var ingen vapensmuggling den natten och brände upp allt bevismaterial han hade fått. Så att man kunde inte verifiera. Han är en av Sveriges högsta domare. Det ser vi att vi inte har en rättsstat i Sverige utan bara ankdam. Och sen fick vi höra att även TV4 hade stekt allt Estonia-material. Och så 2014, 20-årsdagen, var ju naturligtvis mycket i media bara om personliga saker och hemska öden naturligtvis, men inget om konspirationen, att det kanske inte stämmer med den officiella bilden. Fortfarande total mörkläggning. Mitt namn förtäcks fullständigt och därför kom det inte heller någonting om Estonia-processen. För då var de ju tvungna att komma till mig, för ingen har koll på läget, och fråga mig. Och det var ju det enda efter 20 år som fortfarande var aktuell efter den långa tiden. Det borde de ju, om de hade gjort seriös journalistik, naturligtvis sagt. Hur är det med processen? En grej är ju kvar. Nej,
Det förtegs, hela processen togs inte upp. Och Jutta Abe svartmålades och smutskastades. Och så gjorde tyvärr också Stefan Tuschell i sin senaste Estonia-bok svartmåla och smutskasta Jutta Abe och förtiger mig. Och Jutta Abe hade bra källor inom Sjöfartsverket. Därifrån visste vi om stora hålet och så vidare. Och när Stefan Tuschell fick anställning där så slocknade de här källorna ganska kvickt. Och jag säger att vi behöver en sanningskommission som vi hade i Sydafrika. Sanning på bordet, ingen blir straffad eller någonting. Vi har mycket mer glädje av vad som verkligen har hänt. Inte att någon sätts dit på något sätt. Och det ska vi ha för Estonia, för Palmemordet, för Anna Lindh-mordet. Det är överhuvudtaget inte utrett. Det är lögn. Mikhailovich var fjärrstyrd genom mind control. Det var Mossad som fjärrstyrde honom. Som jag sa i ingången. Och sanningen ska göra er fria. Ett ord från Jesus. Titel för David Icke's tidiga bok som är väldigt bra. The truth shall set you free. Och avslutningsvis. Om Estonias sanningen kommer fram. Då kommer vårt nya parti Populisterna i fokus. Jag har nämligen av ett gäng i Uppsala blivit ombedd 2016 att skriva ekonomiprogrammet för ett litet nytt parti som var på görning. Därför att jag har startat en bankreform som jag kallar för den vita skolan i nationalekonomi. Där vi vill ta makten från privatbankerna att göra egna pengar. Vi vill att även de digitala pengarna förstatligas, precis som kontanterna. Att bara Riksbanken får göra det och sen backa upp det bara med arbete. Och inte ge ut pengar i form av utlåning med räntebelastning utan av bidrag. Så att folk kan behålla pengarna. Och nu är det intressant. I vår styrelse sitter Håkan Bergmark. En kille som startade Medborgarpartiet 2015. Och som jag känner sedan advent 99 när jag gick runt med min bok som vissa av er har köpt. På ett privat party. Då var han pianist, han är väldigt bra musiker också. Jag gick runt och sa här Estonia, stort hål och så vidare. Då slutade han spela piano och sa ja det stämmer, jag har själv dykt ner, jag är reservofficer i marinen och sett hål, filmat hålet på uppdrag av militären direkt dagarna efter förlisningen början på oktober, alltså de bilderna vi såg från Pink Package. Vad sa jag? Är sant? Är du beredd att säga det inför media? Ja, ja. Jag har inget att förlora. Det gör jag. Jag ringer direkt Jutta Abe nästa morgon när hon är här och gör en lång intervju med Håkan Bergmark. Där han liksom berättar om hur han dyker mot hålet, hur han ser tulpanformade utbuktningar från sprängladdningar som har sprängt hålet på sidan, på styrbordssidan som här, alltså som är den vägen egentligen är orsaken varför han har sjunkit. Och sen har vi experter som analyserat hans vittnesmål från olika länder. Alla säger, den där killen ljuger inte, han är äkta. Ja, då skulle ju Spiegel publicera. Det kommer Stefan Austin och skickar Hilmar Büchel hit. Vi fick veta senare att han är BND-agent, tyska underrättelsetjänsten. Och Büchel gör något förhör med Håkan Bergmark istället för en intervju. Och kommer med en sån här lista. Ja, du har åkt dit för rattfylleri här. Krogslagsmodell. Jag kom inte ens åt dessa handlingar. Men den typen från Tyskland kom plötsligt åt dessa handlingar. Så han smutskastade Håkan Bergmark och det sändes aldrig den här intervjun. Sen fick Håkan massor med hot. Hans flickvän lämnade honom. Han förlorade sitt jobb i USA. Och han fick inte ha kontakt med mig längre. Så vi har inte haft kontakt sedan 2000 fram till nu. Tills vi har gått ihop med Medborgarpartiet och han sitter i vår styrelse. Och därför säger vi, för vi har naturligtvis inga pengar. Vi blir mobbat överallt. Också de alternativa medier, bortsett från vaken.se och fria sidor, är tyst om oss. Trots att vi har världens bästa, modernaste partiprogram. Och då har vi sagt, om Estonias sanningen kommer fram, då blir det fokus på oss två. Och då blir det fokus på populisterna. Och vi har som sagt inte bara bankreform. Vi vill kasta ut alla kriminella och fuskande invandrare som har kastat sina ID-handlingar och saker. Vi vill ha en väldigt stor domstolsreform med författningsdomstol och mycket annat som vi har i Tyskland där juridiken fungerar mycket bättre. Kan jag själv bäst bedöma för jag har processat i båda länder sedan nästan 30 år tillbaka. Vi vill föra in fri energi. De flesta vet inte ens vad det är, neutrinoenergi. Så att elen är gratis. Och elen kommer genom luften till elmotorn i bilen. Du behöver inte ha några batterier i bilen längre. Du behöver ingen motor i flygplan eller tåg för allt går. Alltså motor måste ha. Elmotor. Allt går genom luften
utan stora förluster, kabel är gammaldags och det baserar på Nikola Teslas urgamla teknologi som är över 100 år gammal. Det finns 700 patent från honom. Det bara sätter sig in. Och vi vill också att alternativ medicin blir mycket starkare i Sverige. Tack! Så ska vi ta honom. Ja, det står ett sämre. Då tackar vi en så mycket för det här informativa och väldigt många föredraget.